Ja, nu går chefsåklagare Christer Petersson i pension. Och man får väl hoppas att han med tiden, nu efter att han lämnar sin tjänst, blir mer frispråkig och öppen och mindre formell. Och det finns ju förhoppningar om att så kan ske. Det brukar ju vara så, om man tittar på till exempel politiker, statsministrar och så vidare, så brukar de med tiden öppna upp sig. Medan det, under deras karriär, så pratar de, då väljer de varje ord före de säger någonting. Men med tiden, efter de lämnar sin tjänst, så kanske de till slut tar bladet från munnen. Eller så blir det inte så. Christer Petersson verkar ha en stor integritet. Det publicerades i dagarna en lång artikel från åklagarmyndigheten själva med Christer Petersson. Där han bland annat berättar att han först och främst ville bli journalist, men att så uppenbarligen inte blev fallet. Som vi vet så har ju Christer Petersson varit med och utrett mordet på Anna Lind, på Lasermannen och slutligen mordet på Olof Palme. I intervjun så säger Christer Petersson att när jag var ung ville jag bli journalist, men istället för journalistutbildning blev det till sist juridikstudier för mig. Ganska snart stod det klart att det var just åklagare jag skulle bli. Jag skulle säga att åklagare har ett rättvisepatos och vill ställa saker och ting till rätta. Sedan är det ett så varierande arbete. Chefen på åklagarkammaren fördelar ut ärenden. Men sen är det jag som åklagare som bestämmer hur jag ska hantera ärendet. Det är kreativt och ett självständigt jobb. Petersson berättar vidare. Jag har alltid varit mån om att försöka göra så gott jag kan. Och det har ju gått någorlunda bra. Så det får jag vara nöjd med. Och det behöver inte vara uppmärksammande och publika mål som man är mest stolt över. Utan det kan vara vardagliga mål där man fått domar med sig. Tillfredsställelsen kommer på annat sätt än genom uppmärksamhet eller lön. På fråga om sin tid i Palmeutredningen svarar han: ja, den upptog ganska mycket av min vakna och ovakna tid. Som samhällsintresserad medborgare har jag förstås följt med i utredningen genom tiderna. Det har funnits många intressanta figurer och företeelser. Konstiga polismän och olika länder. Men alla teorier saknade den detaljen att de inte fick ner en gärningsman på brottsplatsen. Så vi koncentrerar oss på just det. Petersson får frågan om det var något som förvånade honom när han satte sig in i materialet. Ja, man kan säga att det var rätt så många personer som var involverade. Och många handlingar och tips hade registrerats. Men handfasta utredningsåtgärder var något jag saknade. Personer som borde vara av intresse borde ha förhörts i botten. Men det hade inte skett. Det förvånade mig att det såg ut så. Jag får sedan en fråga om presskonferensen den 10 juni 2020. Som sågs av en stor del av det svenska folket. På frågan om hur han förberedde sig inför den svarar han: min inställning var att målet inte skilde sig från andra mål. Bara för att det var stort. Och inte heller förberedelserna. Vi skulle reda ut brottet och redovisa vad vi kommit fram till. Själva presentationen handlade om att jag kunde materialet och kunde stå för slutsatserna jag kommit fram till. Att det var påpassat var alldeles klart. Men förberedelserna var inte annorlunda. Parentes. Och här kanske man får en förklaring till varför den här presskonferensen såg så amatörmässig ut och dåligt förberedd ut. Han behandlade inte annorlunda än något annat mål. På frågan om hur hans kändiskap eller hans tid i rampljuset i samband med Palmeutredningen har påverkat honom svarar han: det följer med vårt arbete att folk är intresserade. Men jag menar att det är helt ointressant med den personfixering som media har haft de senaste åren. Jag är mån om min personliga integritet. Jag är tjänsteman och vill inte ha journalister hemma i mitt vardagsrum. Förståeligt.
Så det är klart att jag påverkades. Och det vore dumt att säga annat. Jag kastade mig inte över morgontidningen och jag läste inte varenda ord. Han berättar också sen att han personligen fortfarande blir kontaktad om palmutredningen. Naturligtvis är man mån om att ta till sig synpunkter om vad vi har gjort. Men ja, fortfarande får jag flera mejl i veckan med idéer om hur palmutredningen borde hanterats. Det är fler mejl än vad man tror och många begär ut allmän handling, vilket vi som myndighet måste hantera skyndsamt. När det var som värst var det en person som skrev till mig i princip dagligen. Men än så länge är det inget av det som kommit in som har kullkastat våra teorier. Det skulle vara intressant att veta vilken person som var den som var som värst och hörde av sig dagligen. Petersson får sen frågan om vilken som är den största utmaningen han har mött under sin karriär. Han svarar, förutom palmutredningen som svävar över allt annat vad det gäller förväntningar och förhoppningar, så är det tveklöst ärendet med Lasermannen. Jag var ganska ung och hade inte hunnit bli kammaråklagare, utan det blev under tiden. Det var lite förvånande och kontroversiellt att förundersökningsledaren ville ha en så pass ung och oerfaren person som skulle träda in. Det stack lite i ögonen. Materialet är vad det är, men du ska klara av att hantera pressen och förväntningarna. Petersson får frågan i intervjun att nämna något som han ser som en stor utmaning för vårt rättssystem idag. Och han svarar. Alla i samhället har nog märkt de senaste årens utveckling. Där mycket av vår tid går åt att bekämpa skjutningar, mord och bomber som kastas. På det viset hamnar åklagarna förstås i blickfånget för utvecklingen. Vi är lagbundna och ska agera inom lagens råmärken. Men rättegångsbalken är skriven 1948. Den hänger inte med i den här utvecklingen. Och det är en utmaning. Han berättar vidare. Det dyker upp nya tekniska lösningar. Men hur ska man få telefonavlyssning att funka med mobilanvändningen med nya appar? Det är svårt att inte ligga steget efter. Polisen är duktiga på att argumentera för sin sak. Men när det väl kommer lagförslag så har busarna redan slutat använda just den tekniska lösning som var problemet inledningsvis. De fantastiska resultaten från Encro och Sky visar lite på regelverket. Vi i Sverige kunde inte genomföra det här, men andra länder kunde. Och genombrottet blev möjligt tack vare internationella kollegor. Vi har ingen lagstiftning som ligger i framkant, utan stannar i bakkant. Intervjun avslutas med frågan, vad kommer du att sakna mest med jobbet nu när du går i pension? Petersson svarar, kollegorna blir den stora saknaden. Även om jag är intresserad av mitt arbete och av juridik så har det varit min yrkesroll. Man hänger av sig rocken hemma och är privatperson. Men man kommer inte ifrån den fantastiska arbetsplats jag har fått ha under alla år. Det finns så många duktiga kollegor här. En helt oerhörd kompetens bland dem som jag har jobbat med. Sen är vi ett speciellt skrå, vi åklagare. Vi brinner för något och är besjälade av samma tanke och vill vara på rätt sida. Och alla utsätts i varierande grad av samma typ av påfrestningar. Vi har en gemensam problembild som gör att det blir lätt att jobba nära och stötta varandra. Text av Sofia Mårtensson. Som jag sa innan jag läste upp artikeln så kan man ju bara hoppas att Christer Petersson med tiden nu, efter att han lämnar sin tjänst, blir mindre formell. Mer öppen, frispråkig och distanserad från palmutredningen. Det är ju en väg som de flesta brukar gå, att man öppnar upp sig lite med tiden. Vilket för mig till tankarna kring andra utredare. Inte minst Dag Andersson, som ju faktiskt öppnade upp sig lite efteråt och gett en del kommentarer. Han sa ju, han uttryckte sitt missnöje när Christer Petersson pekade ut Stig Engström till exempel. Och det hade man ju kanske inte kunnat göra om han var i tjänst. Han var ju då pensionerad. Så, jag vet, just Christer Petersson, han har ju sån integritet. Så det frågar jag inte om han tar med sig den in i pensionen. Men kanske någonting kan komma ifrån honom. Så att man inom något år eller flera år framöver kanske kan få en
försöka få en intervju med honom. Jag har inte ens försökt det än. Eftersom han fortfarande är i tjänst och inte kommer kommentera något. Men med tiden som sagt. Kanske är samma sak med Hans Melander. Han kanske också öppnar upp sig. Det är i alla fall en förhoppning. Jag och Nio man får ha. Så grattis till pensionen, åklagare Christer Bettersson. Hoppas vi kan prata någon gång framöver. Där du kan berätta din personliga åsikt om vad som egentligen skedde under de sista åren där. När du var spaningsledare. Ja, på återseende.